Hej, Monica från Monica Bossenal här. Välkommen till en expertintervju. Idag ska vi prata om hur du får besökarna till din hemsida och stanna kvar tillräckligt länge så att de förstår hur bra grejer du erbjuder. Eva Sundgren, här sitter vi i Kroatien på Coola kvinnors framgångsresa. Ja, underbart. Ja. Du har föreläst på det här temat under tiden vi är här. Så jag förstår att det är annorlunda att skriva för webben än det är att skriva exempelvis en bok eller någonting. Så varför är det så viktigt att skriva rätt på webben? Jo, därför på webben har du bara 3-4 sekunder på dig och fånga läsarens intresse. Det är inte mycket. Nej. Man kan blinka några gånger och sen är de borta. För de försvinner bort då om de inte hittar det de söker. Och i de allra flesta fall kommer de inte tillbaks. Är den borta så är den borta. Ja, ja, så kan man tänka. Mm. Så vad ska man då göra? Jo, först så ska man fundera lite. Eller, det är bra att veta hur de läser. Ja. Ja, alla läser inte så här, men de flesta läser så, som ett F. Mm. Så på, först så läser man längst upp till, från vänster till höger. Mm. Skannar över. Och sen hoppar man ner snett och så gör man likadant. Mm. Och sen kollar man av vänstermarginalen. Mm. Och så irrar ögat runt. Och hittar de då det de ska, då kan man mycket väl läsa mycket längre. Men det gäller då att fånga de här läsarna precis de där 3-4 sekunderna när de skannar av sin bank. Ja. Okay. Så vad man ska göra? Uh-huh. Ett tips har jag. Ta det viktigaste först. Yeah. Så ta det längst upp, det viktigaste. Yeah. Se till att ha många rubriker. Därför att det fastnar ögat lätt på. Sen så kan man också tänka att man håller sina viktigaste ord. De som läsaren är intresserad av till vänster. Då har man större chans att få dem att fastna och sen verkligen läsa vidare. Yes. Så tycker vi alla gå in på våra egna hemsidor och kolla, har vi gjort rätt? Om inte, gör om och gör rätt, eller hur? Ja, gör om och gör rätt. Ja. Så finns det många andra tips också, men det här är några lätta tips som man lätt. Enkla tips från experten. Ja. Tack så mycket, Eva. Ja, tack. Jag har med mig Eva Sundgren idag. Marknadsförare och webbdesigner. Eva Sundgren. Ja. Marknadsförare och webbside. Nej. Webbdesigner. Nu är det som... Ja, men vi ska växa. Nu är det jag som klättrar mig. Ja.